Processen att vänja sig vid ett nytt slags ljud. Jag hör ljud som jag inte hört förut. Hjärnan registrerar dessa ljud utan att fatta att jag helt plötsligt hör avlägsna ljud från ambulanser, vindgnisslet från trappuppgången eller min rumskompis radioljud från mobiltelefonen. Det är som att jag har en större förmåga att höra hur ljuden studsar i väggarna. Lite vassare ljud. Något oförutsägbara ljudsvängningar. Som att det jag registrerar då i den stunden när jag hör något oförutsägbart egentligen är min hjärna som inte hinner med. Hur ska man beskriva ljudet